Vad i helvete? Jag måste spela in någonting så här lätt, något snabbt. Någonting man kan göra cool. Och jag vill testa den här grejen. Sampe V2. Oh, varför kommer du upp vapes för? Jag såg att det är några så här youtubers. Jag nämner inga namn, för jag hatar dem. Nej, förlåt, jag älskar det. De gjort så här quiz. En av dem är ju, här har vi ju en. Matte Smurf. Jag kan inte. Vi ska göra en liknande. Nu jävlar. Nej, men jag sökte på Sampe V2 quiz och så såg jag att det är typ, det finns så här 2-3 stycken så här quizar om mig, och det är en hemsida där du kan säga typ, jag vet inte, vi går bara in här och kollar. Folk som har gjort så här quizar om mig, då ska man så här gissa rätt liksom, om man är rätt. Och jag känner så här, fan, jag borde göra rätt på allting, men vi får kolla ifall vi har det. Och ni kan jättegärna göra så här quizar om mig. Ni går in på den här hemsidan, jag kommer säkert lämna den i beskrivningen, en länk till sidan alltså. Och ni tror säkert att det här är sponsrat, men det är fan inte, för den här sidan, okej, jag säger så här, den här sidan suger ball, gå inte in på den, okej? Men alltså ni kan jättegärna gå in ändå. Nu tar jag på oss headsetet helt enkelt, så kör vi. Eller vad fan ska jag på med headsetet för? Det är för fan inga ljud eller vad? Okej, vi testar. Hur mycket kan de Sampe V2? Vad heter han egentligen? Alltså grejen är Stampe. Alltså, själva frågan till. Ni som skriver Stampe till mig med T. Hur tänker ni? Ser ni ett T? Här, ser ni ett T? Får ni nu varför min röst är helt fuck? Jag är sjuk, jag har ont i halsen. Okej, förlåt. Jag mår illa som fan också. Finns Sampe V2 på akinator.com? Nej, jag finns inte här. No. Oh, bajse. Ja, men vi finns här, bra. Hur många prenumeranter på YT har han? Inget av det stämmer ju. Men vi kör 40 000. Är han vän med Viktor Höglund? Jag och Viktor hatar ju varandra, vad fan. Nej, men jag är vän med Viktor Höglund, okej, okay, ja. Gör han CSGO-videor? Min röst är helt fucked, men jag skiter i. Ja, det gör jag. Det var, nej okej, det var för jävla enkelt. Är Sampe V2 lägge? Nej, vem är Sampe? Ja, värsta kingelingen fan. Det här är väl många som har gjort den här. Ja, men jag är ju värsta läggen, det är klart som fan jag är det. Vad betyder lägge? Legend din mamma CSGO. Legend betyder det. Har han varit Global Elite på CS? Alltså jag är ju Global Elite nu, så jag antar det, ja. Hur gammal är Sampe år 2016? 12! Du behöver inte skriva in, jag tror ingen tror det. Jo, det är säkert någon jag tror det. Emilia, du trodde jag var 13 år. Jag blev väldigt ledsen. Nej, 16. Vad heter han efternamn? Karlsson, Vaströms, Dronige. Har han en Dragonlord på CS? Ja, nej. Ja, Delor Hype. Ja, vi har en Delor Hype, det har vi. Vad heter hans bästa vän? Brollan, fucking B2, Ludde fucking Sellout. Oj, förlåt. Oscar, vem fuck är Oscar med för fråga? Förlåt, det är det som heter Oscar nu, men alltså, vem fan menar han nu? Viktor eller Anton? Ja, det måste nog vara Anton här. Hoppas att det är rätt nu, alltså jag har ingen aning. Åh, 7-7, kingeling. Oj, det här kan bli svårt, När var Sampes första video på hans kanal? Det är den 5 mars. Jag startade min kanal den 4 mars, så det borde vara det här. Ja, det kan väl inte vara något annat. Jag tror inte jag, ja, det borde vara det. Oh my god, nej, vänta, vad? Hur fan fick du tag i den här bilden? Vänta, finns den här någonstans? Eller var på min Instagram, eller vad är grejen? Där har vi den. Okej, 2 år sedan. Och det här är 154 veckor sedan. Och det är ungefär 3 år sedan. Och då var det 2 år sedan, det måste vara 5 år sedan. För 5 år sedan, då var jag 11. 11 finns inte ens mer. Oj, jaha, jag tror bara, hur gammal var jag här? Alltså, aha, på den här bilden. Eller, jaha, jag trodde det var frågan. Men du kan inte ha hur gammal är Sampe, så har du en bild på mig när jag är typ 10 år eller 11. Men, jag är 16 då, så jag tycker i det. Är Sampe bo? Ja, han är bo med matten. Alltså, vad fan är det här? Alltså, på riktigt, vad fan är det här? Liksom, oh, vadå oh? Sampe bo. Ja men bara, det är rätt svar liksom. Hur fan ska jag, så matte, jag älskar dig, så jag måste ta matte. Hur stark är Sampe? Viga klän som hans lilltå. Superstark, en av de starkaste i världen. Nej, han är inte stark för han är bog. Han är väl väldigt stark för att vara 16. Lilltå, what the fuck är det? Alltså, va? Jag känner så här att jag är jävligt stark. Vad fan ska man ta? Jag vet, alltså det kan vara fan vad som helst där. Det vi tar den där, den är skitbra. Hur ofta går han till gymmet? Jag vet inte. Och sen, fan är det för liten prick? Du har inte skrivit något. Alltså, det här makar ingen sens. Jag fattar fan inte vad? Hur ofta går han till gymmet? Alltså, jag tror den är rätt. Vi tar, nej, det är bo. Okej, om vi ska syfta, vi ska ha alla rätt. Jag vet inte, det borde vara den. Hur ofta går han till gymmet? Ja men igen! Samma fråga igen! Och du har samma svar. Ja, nu tar jag den här. Vad spelar Sampe mest på sin kanal? CSGO, LOL, Call of Duty, Minecraft. Den här var ju lätt. Men va? Jag hade fel på 3. Vad hade jag fel på då? Jag måste visa en grej. Det var en grabb som tweetade mig att han skulle skrika hashtag god jul, eller bara god jul i något köpcentrum eller typ så här någonstans. Och jag lovade att ta med han i en video då. Jag glömde bort det. Så här har vi hans tweet. Alltså kolla, shout out till dig Tim. Jag får fan lägga en follow på det alltså. Han går till något köpcentrum och skriker god jul. God jul!
Nej, alltså det roliga, det var ju fan typ ingen som så här kollade, brydde sig. Men det är alltså en riktig jävla grabb. Jag retweetar, jag likar. Alltså du får en follow med Tim. Shout out till dig. Follow, följ. Min livs största dröm: träffa Sampe V2. Sampe V2. Alltså grejen är så här, jag behöver så här fler quiz. Så jag kommer lämna en länk till sidan i beskrivningen. Så kan ni gå in och göra så här quiz. Och ska jag försöka så här lista ut dem och få så här alla rätt. Det vore fett coolt. Fan, de där som var där nu, det var så här, antingen var det skitlätt eller så var det så här helt what the fuck. Nej, men på riktigt, hoppas du tycker den här videon. Glöm inte att ge videon en fet tumme upp och prenumerera på kanalen om ni är nya. Så hörs vi och syns i nästa video. Glöm inte att följa min Instagram, Sampe V2. Like alla mina bilder, kommentera, lägg hashtag god jul. Och kingling, och kingelungen, och det är lungen. Ja, håll käft. Så men nu ska jag gå.